den där skolan, vad hette den nu då? Du vet. Men herregud, du vet, jag kom in, jättesöta killar. Men vet du? Funkar inte. Nej men vadå? Vad hände? Allt var bra så där början var. Husen, fester och sådär. Men så blev jag inkallad rätt. Ja men gud, jag dör! Värsta stänkfest eller? Ja men precis. Nej men berätta! Ja. Han sa om jag har inte tid att komma till lektioner så behöver jag inte komma alls. Men gud vad schysst! Ja, precis. Så nu har jag tid att gå på alla fester jag vill. Vi ses! Mwah, mwah.